Tjena morsens, igår så dog för den första svensken i coronaviruset på Huddinge sjukhus. Som jag har fattat det så liksom det sprids väldigt fort. Men det som är grejen är att det är främst äldre som drabbas. Och ju äldre du är, desto större chansen är att du dör. Visst kan man dö om man är i en ung ålder, men främst de som är äldre liksom. Mellan 40 och 60 år är den som mest drabbade, vad man vet. Men det är väldigt viktigt att hälsa handskar på sig när man är ute just nu. Tvätta händerna minst 10 gånger om dagen. Och liksom försök att inte vara ute så mycket, alltså åka tåg och buss och sånt där. Alltså om du kan gå så gör det. Visst, om man har ett jobb som man måste liksom, om man inte har bil och så vidare, då annan femma. Men det bästa var det nu ifall alla bara bunkrade upp mat och nödvändigheter och stannade hemma och skit i jobba kanske en eller två veckor. För det här kommer, ju mer folk som samlas på ett ställe, desto större chans är att folk drabbas. Och det kommer bara bli värre och värre och värre. Snart kommer hela världen vara liksom drabbade. Och fler kommer dö. Men det är många som har tillfrisknat. Men det gäller att liksom ta tag i saken direkt och inte vänta. Ju längre man väntar, desto värre kommer det bli. Så mitt tips är att bunkra sönder och vara hemma. Skit i